Mitäs kuuluu? Tack så mycket. Bra. Jättebra. Du kom hit ända från Finland? Jo, just. Ja. Och åkt 1400 mil eller 140 mil? Lite över 102 mil. 102 mil? Ja. 1200 kilometriä, ei 1200 kilometriä. 1200 kilometriä. Joo. Ei se ollut helppoa se. Torsk. Nästa man tar. Då får du ställa foten här. Fotspetsen där. Bra. Fotspets där. En gång var. Fotspets där om det är var tredje man eller? Åh! Utanför sektorn här, Paolo. Den håller inte inom sektorn här gången. Ja. Oj, oj. Här. Nästa. Vill inte de 4 dropparna så alltid farsen när jag var liten. Ingen sån där kraftig. Jag har ingen ombyte. En burk är full. Inte så högt, Sten. Ja. Men jag har ingen ombyte med mig. De hade sparkat. Men jag har. De här två. Jag har 10 här. Han var ju full. Då det var först kör på Pauli. Någon sakar har jag 10. Nu. Jag har stått och kör en gång. Nej! Du är full ska det vara. Lite mer i den. Ända upp till kanten. Han full. Den är inte full ännu. Bra Bert! En klar. Jag håller den posten här. Ja, kör! Kom igen nu, kom igen! Nej, var det för lågt? De där är ju bara båda samtidigt, de kuskar ju. Är ni klara? Det går inte, man får dra samtidigt. Det var ju 2 där samtidigt. Fortsätt, nej fortsätt. Kör på, det var jättebra. Vi är full. Hallå! Alla 3. Ja, kom igen då, vi behöver få ut så. Kom igen.
Ja! Det är fullt! Bravo! Centimeter. Det är fullt! Någon slog ju omkull en av våra burkar. Men ni klarar bra i alla fall då. Ja, himla snyggt jobbat. Ja, det är klart. Ni är klara. Färdiga. Kör! Sparka inte så långt redan. Standen! Standen! Nu ska du runt och tillbaka. Och så tillbaka. Kom Patrik. Hubba varmt. Det var inget bra utan Eller hur? Nej, men vi tar sinnesrobönen därför den innefattar och omfattar så oerhört mycket. Vart är micken någonstans? Vad sa du? Är micken någonstans? Micken sitter på bron. Varför då? Ja, där. Ja, men det kan vara här inne också. Kom upp här. Det är sinnesrobönen som gäller. Det är viktiga grejer. Oj, det är allra högsta grad. Vad gör du för någonting? Det kan vara nykär här inne också. Nu är det sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det vi kan. Och förstånd att inse skillnaden. Tack. Fantastiskt, tack snälla. Yeah, I'm fire.